Som ni kanske har sett på programmet, det här är inte det namnet som är på föreläsningen. Jag valde att byta namn. Så den heter ju egentligen att skapa synlighet i sociala medier idag och imorgon. Men jag bytte till att förtjäna tillväxt i sociala medier. För det är det som jag tycker att det handlar om. Och det som vi på Searchmen tycker att det handlar om. Det handlar inte längre om monolog och enkelriktad marknadsföring. Det är slut. Utan som sagt, det handlar om att förtjäna den. Så mitt namn är som sagt Lisa Melving. Jag jobbar som paid social specialist på Searchmint. Och på ren svenska så är det att jag jobbar med betald annonsering i sociala medier. På en tillväxtbyrå då som heter Searchmint. Precis som det låter så jobbar vi med tillväxt. Så vi skapar tillväxten för våra kunder så. Och jag skulle kunna ägna de här 20 minuterna till att prata om häftiga verktyg eller coola ord. 20 minuter med hur man ska få framgång på sociala medier. Men jag tänkte ta lite grann till grunden. Gå lite back to basics, för det kan vara lätt att glömma bort ibland. För i den här världen där det faktiskt rör sig så pass snabbt som det gör. Det är liksom går snabbare än ljusets hastighet. Det är nya verktyg hela tiden. Det går snabbt helt enkelt. I den världen så kan det vara lätt att tappa bort sig själv. Och sin grund. För att någonting som är viktigt att komma ihåg. Det är att ett verktyg kommer alltid bara vara ett verktyg. Så Facebook, Twitter, Instagram, Snapchat. Det är bara verktyg. Så för att kunna skapa tillväxt. För att kunna få framgång i sociala medier. Så behöver vi såklart de här verktygen. Men för att kunna skapa tillväxt och för att kunna skapa framgång. Så behöver man stanna upp lite grann. Vi behöver hitta det som inte rör på sig. Så. Gå från tools and tactics till det som är bestående framgång. Och vad är det då? Vad är det som är bestående i en värld som rör sig hur snabbt som helst? Som man knappt hänger med. Det är alltid människor vi kommunicerar med. Det kommer alltid vara det. Och det får vi inte glömma bort. Så ett verktyg som sagt kommer aldrig vara svaret till framgång. Utan knepet är att hitta den bestående delen. Så det handlar om att vi behöver hitta smärtan hos våra kunder. Fokusera på smärtan istället för att fokusera på produkten. Så ställ er själva frågan. Vem är min kund? Vilka drivkrafter har min kund? Hur ser köpresan ut? Jag tror att vi alla har tänkt tanken, jag hatar remarketing.
Du vet när man blir förföljd i ungefär ett halvår av en sko för att man råkade klicka på den, och som sagt ett halvår sedan. Den är skitful, den är i fel storlek, ofta kanske den är till fel kön. Det är helt fel, helt enkelt. Det här är ju som sagt helt enkelt inte rätt för mig. Och även om jag blir förföljd av den här i ett halvår, så kommer jag antagligen inte att köpa den eftersom att jag fortfarande inte har gjort det. Man skulle kunna jämföra en sån slags annonsering med, ta ett exempel. Så gör en 50 plus, råkade klicka på den här för ett halvår sedan. Eller gör en 50 plus, blir uppringd av en telefonförsäljare varje dag i ett halvår. Hej, vill du köpa den här glittriga stilettskon i storlek 36? Du kollade ju faktiskt på den för ett halvår sedan. Jag tror inte att Göran skulle tycka att det var superkul. Men hur gör man då? För att få Göran att faktiskt uppskatta den marknadsföring som man visar för honom. Och hur får man honom att konvertera? Jo, man går från silo till sekvens. Vi behöver alltså dela upp vår marknadsföring i sekvenser. För att kunna dels nå ut, få våra, men precis som ni pratade om tidigare. Vi behöver ju få våra besökare och våra kunder att lyssna och faktiskt tro på oss. Vi behöver skapa en relation. Det finns en ganska vanlig missuppfattning i den här delen. Det är att det behövs endast en touchpoint för att konvertera en kund. Riktigt så är det ju inte. Så när en konsument gör ett bilköp, en av oss kan gissa på i snitt på hur många aktiviteter som görs på innan ett bilköp och vad det skulle kunna vara. 300? Och vad är det? Vad skulle det kunna vara? Exempel. Det är att man gör researchen. Precis. Google. Man kanske tar inspiration på Instagram. Man prisjämför. Man gör som sagt 300 aktiviteter i snitt innan man gör ett bilköp. Det är alltså inte rimligt att det ska vara en touchpoint, alltså en beröringspunkt, för att kunna konvertera kunden till att köpa bilen. Och även om det skulle vara så att ni idag kanske inte säljer bilar, så är det inte annorlunda för andra produkter. Så man behöver som sagt dela upp det i sekvenser för att kunna nå ut till målgruppen. Det här är våran modell för att mappa content, för vad vi ska visa upp i en köpresa för våra kunder och när. Så i takt med att en viss typ av kund nås av ett viss typ av budskap i en viss del i köpresan, så har vi ett beslutsramsverk som bestämmer helt enkelt vad är det som ska visas upp. Om ni ser här nere så står det engage och convert. Den större delen av marknadsförare brukar ofta lägga mycket krut, om inte allt, på convert-delen där borta. Det blir ju inte supereffektivt. Visst, det är där man konverterar, det är där man tjänar pengar som företag. Men som jag var inne på tidigare, vi behöver ju skapa en relation med våra kunder. Vi behöver ju faktiskt sälja in produkten. Vi behöver ha flera touchpoints.
Så att endast fokusera allt krut på convert blir väldigt riskabelt i det här fallet. I engage-delen kan vi hitta billig kundanskaffning. Vi får, som, precis som det står, engagemang. Vi kan jobba med roligt material. Precis som att det skulle är väldigt målgruppsnära. Liksom. Den engagemangsdatan kan vi ju sen placera in i convert-delen. Precis som fysisk handel så behöver vi ju berätta lite om produkten och vem vi är och så. Jag ska ge ett exempel, för det här kanske låter lite komplicerat. Och det är det. Det är väldigt komplicerat. Vi har lagt mycket tid på att få den här att funka. En av våra kunder, Philips, kom till oss med ett problem. Det var en av deras produkter, kroppstrimmen för män, som de inte riktigt lyckades sälja. Och då får man ha i åtanke att Philips är, kanske som ni vet, ett traditionellt företag som historiskt sett också har jobbat traditionellt med marknadsföring. Man har alltså gått i silo väldigt mycket och jobbat väldigt produktfokuserat. Så, som sagt, den här kroppstrimmen var ett problem, för de kunde inte sälja den då. De hade hur mycket produkter som helst i lager, både hos återförsäljare och på deras egen centrallager. Så vi frågade, men okej, hur har produkten marknadsförts tidigare? Och vi fick se en massa bilder på perfekta män, perfekt tränade kroppar, perfekta leenden. De står och poserar i duschen. Ungefär som en så här Paradise Hotel-deltagare, skulle man kunna säga. Så vi började kolla lite närmare på det här. Att, är det verkligen rätt problem som Philips har hittat här? Vi började djupdyka i analys, i beteendedata, i allt som vi kunde få tag på helt enkelt. Ganska så snabbt så hittade vi att det är faktiskt inte det som Philips tror för tillfället att målgruppen vill använda produkten till. Målgruppen hade ett jättestort problem som bokstavligen smärtade, som de faktiskt ville ha en lösning på. Så som sagt, tidigare hade man visat upp mycket bilder på tränade män som står och rakar bröstet eller magen eller armhålorna. Målgruppen var inte ute efter att raka de områdena, utan det var någonting helt annat de ville raka. Och det gjorde de för tillfället med en rakhyvel och fick ganska mycket oönskade komplikationer med det. Så vi gick till Philips och berättade, men gud, vi har ju hittat ett helt nytt problem. Vi måste ju ändra helt problemfokus. Vi måste ju visa upp när det är att man rakar någonting mer intimt. Philips berättade då för oss att tyvärr, det finns ingen produktionsbudget. Ni får jobba med det som finns. Och vilket inte är så konstigt, eftersom att man var till och med nästan nära på att lägga ner produkten. Så vi kom tillbaka till kontoret. Okej, vad gör vi nu då? Vi vet ju vad de vill ha. Så du vet när man så här trollar med knäna lite grann. Ungefär så var det. Så vi tog en av de här bilderna när en perfekt man står i duschen. Raka magen. Sen beskärde vi den bilden. Så det såg ut som att han rakade lite längre ner. Sen parade vi ihop det med en anpassad copy som pratade om just det här problemet. Och att det här är lösningen. Man behöver inte skära sig längre. Rädda bollarna var skapad.
Det här blev ju en supersuccé. För vi hade ju hittat exakt rätt problem. Målgruppen fullkomligt älskade det. De engagerade sig som tusan i kommentarsfältet. De taggade varandra och delade och likade. Och produkten tog slut på 1,5 vecka. I hela Norden. Hos alla återförsäljare. På hela Philips centrallager var slut. Då snackar vi alltså 10 000-tals produkter. 1,5 vecka. Och det här var ju produkten som inte gick att sälja. Så kampanjen som sagt. Super uppskattad av målgruppen. Man började till och med snacka om. Men vadå? Är det produkten slut? Men jag vill ha den. Var köper jag den någonstans? Kan jag få köpa den på Blocket? Började till och med snacka med varandra. Är det någon som vill sälja sin? Ja. Den här kampanjen blev ju som sagt en supersuccé. Den vann många priser och bland annat så vann den Philips mest framgångsrika kampanj oavsett kanal genom tiderna. Men någonting så enkelt att vi hittade rätt problem bara. Vi hade till och med fel bilder, men att vi beskar dem rätt. Det handlar bara om att visa upp rätt problem för kunden. Tack! Tack! 6 månader senare så var det ju dags för jul. Rädda julkulorna, jag var född. Och den här gick ju också superbra. För målgruppen hade ju inte tröttnat, de ville ju ha mera. Det hade de ju berättat för oss. Så jag skulle kunna stå här och prata om all succé som blev här. Det blev till exempel en rimbattle i kommentarsfältet. Man ska rimma om sin kroppstrimmer. Nej, det kan vi ta en annan gång. Så, för att summera lite grann. Gå från tools and tactics till bestående framgång. Så hitta den delen som faktiskt är bestående i den rörande eller rörliga miljön som vi faktiskt är i. Kom ihåg att det är människor vi faktiskt kommunicerar med och det kommer aldrig ändras. Att bygga framgång på någonting som konstant rör sig, det är inte hållbart. Då måste man ju springa efter hela tiden. Gå från produktfokus till kundfokus. Det var precis det här som gjorde att vi faktiskt lyckades med Philips uppdrag. Med att vi gjorde rädda bollarna. Så se till att lära känna er kund, precis som ni var inne på innan. Lär känna er kund, förstå din kund. Gå från silo till sekvens. Så hitta det ramverk som funkar för er. Men se till att ni gör sekvensbaserad marknadsföring. Det kommer inte räcka med en touchpoint. Det kommer inte räcka med att vi lägger ut någonting på Facebook. Vi behöver en relation, vi behöver få en chans att sälja in oss själva och vår produkt eller tjänst. Annars så kommer inte målgruppen att lyssna. Och se till att när det är att ni till exempel gör en sån här rädda bollarna-kampanj. Vi fick ju som sagt supermycket engagemang.
Och det var jättemånga som ville köpa produkten. Och till exempel så var det ju många som faktiskt visade att de ville köpa produkten när den inte fanns. Se till att man följer upp det. Använd den data ni får in. Allt engagemang är någonting som man kan föra vidare in i den här funneln. Så, från tools and tactics till bestående framgång. Från produktfokus till kundfokus. Från silo till sekvens. Det här är de tre grejerna som ni verkligen behöver komma ihåg och verkligen sätta er in i. Tack så jättemycket. Tack så mycket. Tack. Medan sista talarna gör sig i ordning, finns det någon fråga? Kom igen nu då. Men om man då tar liksom från tools to tactics, det är ju en viktig del. Mm. Men fortfarande om man tittar på när man gör såna här stora kampanjer, sådana saker, så bör man ju liksom sätta, vad är de viktiga delarna att tänka på när man sätter de här delarna i taktiken? Hur jobbar ni liksom i sådana fall med planeringen gentemot kunden? Mm. Det allra första som vi alltid gör är ju precis det som jag var inne på, att vi behöver förstå kunden. Så jobba med personas och se till att ni jobbar i sekvenser och att man planerar. Okej, hur fungerar den här kunden? Och hur ska vi då kunna kommunicera till just den kunden i de olika sekvenserna, i de olika stadierna i köpresan? Mm. Så se till att det finns en planering i det. Finns det någon liksom extremt enkelt tips då? För det här behöver de flesta antagligen höra. Finns det något extremt tips hur man jobbar tillsammans med framförallt sin kund en sån gång? Alltså inte deras kund, kundens kund, utan sin kund, ja, i det här. Du tänker alltså om man... Ni gentemot, om jag vore Philips. Ja. Liksom, hur vi jobbar med Philips. Ja, för att de ska vara en delaktighet i det. Precis. Så dels så ofta så är det ju jättemånga kunder som sitter på väldigt mycket beteendeanalysdata. De sitter ofta på sånt som de kanske inte riktigt alla gånger vet hur de ska analysera. Men vi vet det. Så det är en viktig grej. Att kommunicera med kunden. Vad är det faktiskt som ni vet om er kund? Och vad kan vi komplettera med för att kunna lära känna kunden ännu bättre? Vad bra. Tack så hemskt mycket. Tack.